Nordic Hardwares bevakning av MVC 2014 presenteras i samarbete med LG, G-Flex och Webhallen. Jag står här med ännu en surfplatta, men faktiskt så är det inte vilken surfplatta som helst, utan det är Lenovos Yoga Tablet 10 HD Plus. Och jag säger att det inte är vilken surfplatta som helst, det är för att Lenovo har faktiskt tänkt lite utanför lådan här, om vi ska uttrycka det så, och satsat på en något unik design. Om vi tittar här i profil så ser vi att man har satt till en haka, eller vad ska vi säga, en bokrygg nästan här på surfplattan. Vi känner igen konceptet lite från Sonys första surfplattor som hade en liknande design, där man då kan ta plattan så här i handen och mer få ett bra grepp om sidan. Det är lite svårare med alla de här tunna surfplattorna då, annars att få ett bra grepp, och det får du helt klart här med Tablet 10 HD Plus. Det lägger faktiskt inte till så här jättemycket extra vikt, och det Lenovo har gjort då för att utnyttja den här lilla hakan, det är att man har byggt in ett stöd som vi kan se här. Det ligger in till plattan som standard, men sen kan du då vika ut det här och få ett stöd för din surfplatta, så att du kan ställa den på ett bord och få en mer tabletop-liknande lösning, där du då kan sitta här och bläddra fram och tillbaka i din appar, eller givetvis spela en film utan att behöva tänka på att hålla plattan. Det som du annars kan göra är ju att vända på den, ha fortfarande stödet utfällt, sätta ner den så här och kanske då gå in och skriva ett mail. Ska vi se här, det kunde jag givetvis inte för då hade vi ingen inloggning här. Vi tar en browser istället, där vi då får upp tangentbordet i en mer naturlig vinkel här och kan skriva på den. Så att det är också ett användningsområde man kan tänka sig att det här är nyttigt för. Vi ser också här att Lenovo lagt in funktionalitet för att ha två appar vid sidan om varandra och utnyttja då den här 10-tumsskärmen bättre. Det är också en nyhet i just den här nya modellen av Tablet 10 HD Plus att man har en 1080p-panel, så att du har en högre upplösning och kan få bättre utnyttja då den här stora bildytan. Tittar vi här nere igen så har vi också då högtalare integrerade i den här hakan, eller vad vi ska kalla det. Det som är ännu mer intressant är att man har lyckats trycka in extra batteri här nere. Så att totalt 9000 mAh tror jag det var den här surfplattan har att erbjuda i batterikapacitet. Och det ger upp till 18 timmars batteritid. Det är inte illa pinkat faktiskt. Det tror vi tror det är svårt för någon surfplatta faktiskt att mäkta med det utan en dockningsstation och liknande. Och det är alltid trevligt. Tittar vi komponentmässigt så är det en Snapdragon 400 CPU. Den har 4 kärnor, 1,6 GHz. Vi har 16 GB minne, micro SD-plats för då 64 GB minneskort. 8 megapixel kamera som vi också hittar här nere i själva foten eller ryggen här nere. Och en 1,6 megapixel kamera här fram till. Den här surfplattan är ganska intressant att se faktiskt, för då har vi faktiskt lite nytänk också här. Det behöver inte bara vara en platt skärm och en supertunn design. Själva överdelen av plattan är fortfarande jäkligt tunn och ja, det känns helt okej faktiskt att hålla i den här ryggen. Vi får se hur det här tas emot av Lenovos kunder. Man hävdar att deras undersökningar har visat att det här är någonting många skulle vilja se och använda själva. Vi får se hur det blir med den saken. Man kommer lansera den här i enbart wifi-modellen nu i juni. Och prislappen ligger då på $349, så att runt 3,500 kronor. Så det är en surfplatta med riktigt lång batteritid och ett stöd som ändå gör den ganska användarvänlig.